heter Lasse. Jag jobbar på Brandkåren Attunda. Jag skulle vilja prata om några saker kring brandsäkerhet med dig. De flesta bränder i bostäder, de startar i köket. Se till att alltid vara närvarande i köket när du kokar maten. Så att du inte glömmer bort och går härifrån. Och så helt plötsligt när du kommer tillbaks så är det en mindre brand i en kastrull. Ta alltid för vana att innan du går hemifrån, se till så att spisen är avstängd. Du kan även sätta upp en liten kom ihåg-lapp precis innanför ytterdörren. Så att sannolikheten är mindre att du glömmer bort det. Det här är en jättebra sak att ha hemma. En brandvarnare som larmar tidigt. Se bara till att byta batteri i den här. Och nu har vi den stora batteribytardagen som vi har sagt att det är första advent. En annan sak som är bra, det är också den här brandfilten. En bra filt som du kan släcka den lilla branden med. Som tredje sak så rekommenderar vi också en brandsläckare. Den här modellen som är mellanstor, 6 liter stor ungefär, fungerar jättebra för den lilla branden också. Lätt att förstå sig på och jätteeffektiv. Om du ska sätta upp en brandvarnare själv, tänk på att den inte hamnar för nära spisen inne i köket. Utan tänk på att den ska vara en bit ifrån men ändå kunna larma tidigt. Ta för vana att testa din brandvarnare med jämna mellanrum. En enkel livförsäkring. Nu under den mörka årstiden så är det jättemysigt att tända ljus. Men se bara till att släck den när du går hemifrån. Eller när du lämnar rummet. När du laddar din telefon så rekommenderar vi från brandkåren att det är mycket bättre att göra det på dagtid. Och när du laddar, har laddat klart, se till att dra ur sladden ur väggen. Om olyckan skulle vara framme i köket, till exempel att det börjar brinna i kastrullen, så är locket den bästa lösningen. Skulle olyckan vara framme i övriga delen av lägenheten eller bostaden, då är brandfilten att föredra. Det här utrymmet i trapphuset, det ska vara helt rent från barnvagnar, cyklar och andra grejer. Här ska det vara helt tomt, precis som det är nu. Om det skulle börja brinna i ditt trapphus, att det blir rökutveckling så att rök sprider sig i trapphuset. Se till att du håller dig kvar i din egen lägenhet. Här kan du vara trygg i 60 minuter för att en lägenhet står emot brand och rök i ungefär 60 minuter. Det är alltid bättre att stanna inne i din lägenhet än att försöka ta sig ut i ett rökigt trapphus.